bara luften, sjöng Sten Nilsson tårdrypande. Och jag säger välkommen till Åsa Billqvist. Tack. Dotter, enda barn till Ulla Billqvist. Just det. Och till Olof Svedelid. Tackar. Författare. Ja. Och tillsammans har ni alltså skrivit den här boken som alldeles nyligen har kommit ut och som heter Köp rosor. Ja. En av titlarna, en av alla titlar som din mor sjöng. Just det. Hur många melodier sjöng hon? Vet du? Jag tror att hon gjorde 365 inspelningar. Det är otroligt. Mm. Ja, det är mycket. Ja, det var ju tur. För då har vi dem. Du har alltså skrivit en bok om din mor nu. Du är drygt 60 år. Ja. Varför har du inte skrivit den förrän nu? Ja, det är väl lite svårt att svara på den frågan exakt. Det är klart jag hade tänkt på det länge, men en sak är att fundera på att skriva en sån bok och en annan sak är att verkligen sätta igång med det. Har det varit något personligt? Har det varit personligt svårt eller har det bara inte blivit av? Både och. Det är väl alltid svårt att skriva en bok av den typen. Och det så har man ju, jag menar, sina egna dagliga sysselsättningar och sitt eget yrke. Mm. Dagarna går. Dagarna går. Mm. Hur kom du in i det hela då, Olof? Du är ju deckarförfattare. Ja, just det. Det här är en väldigt spännande historia. Ja. Det är väl grunden för det hela. Mm. Den riktiga grunden är att jag har känt Åsa i så många år. 20 år är väl... Av vilken anledning då? Jo, hon har översatt en del av mina böcker till franska. Mm. Och vi blev väldigt goda vänner ganska tidigt. Mm. När vi började med översättningarna. Och Åsa talade redan då om att jag skulle vilja göra någonting om Ulla. Mm. Och jag har alltid tyckt om Ulla Billqvist. Och det där har ni pratat om utan att det har blivit gjort. Ja, vet du, men det är, saker och ting måste mogna. Det ska kännas helt riktigt. Och det tog ju också tid, ärligt talat, innan jag fick fram det jag ville ha ur Åsa. Mm. För att det är ju så att skriver man om sin mamma, skriver man nära anhörig, så vill man så mycket mer än berätta en historia. Man vill kanske inte helgonskildring, men man vill ta fram enbart det positiva. Mm. Men du vet ju själv, vad vet du om dina föräldrar, hur deras liv var innan du föddes? På samma sak som Åsa, visste hon om sin mamma egentligen innan Åsa fanns i världen? Så du har haft den rollen att göra skildringen mera sann och inte skönmålande? Ja, ta fram väldigt mycket om det som Åsa inte visste om att hon visste. Mm. Tala med släktingar, tala med vänner, se vad som fanns skrivet och sen försöka göra en så komplett bild som möjligt. Mm. Vad du visste det var dock att din mamma sjöng väldigt bra. Tyckte du som barn om att höra din mamma sjunga? Ja, visst gjorde jag det. Jag var väldigt road av att höra henne. Sjöng hon mycket bara för dig, barnvisor? Ja, hon sjöng barnvisor för mig när jag var liten. Och sen när jag växte upp så tyckte jag det var väldigt roligt och som en mycket tyst deltagare lyssna på hennes repetitioner. För det var det ju väldigt mycket hemma. Det repeterades väldigt mycket. Du tyckte aldrig inför kompisar och sådär att det var lite pinsamt att mamma sjöng? Ja, sjöng. Barn kan ju vara så. Nej, det enda minnet jag har när jag tyckte att det var lite pinsamt kanske, det var när hon sjöng när vi var ute och promenerade så där. Hon sjöng så det dånade och folk vände sig om och tittade på henne. Då tyckte jag att det skämdes var... Ja, lite grann. Annars var det ju någonting väldigt speciellt med hennes röst. Och det ska vi få ett tydligt exempel på här. Det enda exempel som finns faktiskt. Det här är de enda rörliga bilder som finns av Ulla Billqvist. Och det är ur en film som heter Gatans serenad. Och hon sjunger då titelmelodin. Det är våra nya. Du är inte klok. Vad är Åke då? Han kommer strax. Till hur sålet växer, hur staden sjunger ikväll. Trafikens brus blir till en symfoni. Men om du riktigt lyssnar så ska du finna där i en underton av hjärtats melodi. Ikväll en sång du får, du hör den. Var du går, du ler och dansar sköna stad, och din är gatan serenad.
Men vad ska vi kalla den? Ja, vad i fridens dag ska vi heta? Den som kommer först med ett namn på en kyss. Men i själva livet som här pulserar var dag, och melodien går i dur och moll. Var liten människa har i det stora spelet sin roll, i rampljus av neon från alla håll. I kväll en sång du får, du hör den var du går. Du ler och dansar sköna stad, och din ega danser renad. Du ger åt din publik ett stänk av romantik. Lik pärlband se vi lyktors tända rad. Hör gatan ser renad. Vi ska applådera. Är det Olav i hennes röst som går rakt in i hjärteroten? Om du tittar på den här filmen så är det ju inte enbart rösten, utan det är utstrålningen, karisma säger man idag. Ja, det är men vi speciellt som inte har sett den så mycket, för oss är det också rösten. Ja, visst är det rösten. Vad finns det? Den är genomusikalisk. Hon missar ju inte en ton. Alice Babs tror jag sa en gång att man behöver bara höra 2-3 toner utav när hon sjunger, så vet man att Ola Billqvist. Men det ska inte... Ja, det är så mycket. Ja, det är så mycket. Ja. Svårt verkligen att definiera det. Ja. När vi såg den här filmen så pratade ni om, titta så rädd hon ser ut. Mm. Det var så att hon tyckte inte om att möta sin publik. Nej, hon var rädd för publiken. Det var hon. Det var nog en väldig självövervinnelse varje gång hon stod inför publik. Trots att hon älskade sin publik och ville ge publiken det allra bästa hon kunde. Mm. Var hon en sån person överhuvudtaget? Osäker hemma och Offentlig? Inte hemma, det vill jag inte säga. Inte hemma och tillsammans med goda vänner och så. Men jag vet att det hände om man var ute, till exempel när vi semestrade nere i Skåne i Nyhamnsläge. Om hon då visade sig ute på någon restaurang och blev igenkänd och andra restauranggäster kom fram till henne och antingen bad om en autograf eller till och med att hon skulle sjunga någonting. Det tyckte hon kanske inte riktigt om. Hon var ju redan när hon var verksam då oerhört älskad av publiken. Tyckte du att hon kände det någonsin riktigt ordentligt? Det gjorde hon väl på sätt och vis, men jag vet inte om hon insåg att hon var så uppskattad som hon faktiskt var. Mm. Det där är ju ganska vanligt då med människor som sjunger eller skriver för den breda publiken som du gör, Olof. Mm. Att kritikerna hänger inte alltid med och tycker inte att det är bra av någon anledning. Men folk tycker om det. Varför är det på det viset? Jo, men så har det alltid varit. Tycker du att det är besvärande som författare? Nej, jag får ju klara mig ganska hyggligt, men jag har varit i teaterbranschen till exempel och skrivit en hel del. Och skriver man då underhållning som är menat som underhållning, även om man anser att underhållning ska ha en mening, så ses den formen ganska lätt över axeln. Mm. Det är så lätt att sitta i elfenbenstorn. Mm. Men folket har ju alltid rätt. Folk har rätt. Men din mor kanske kände av det här från kritikerna, om hon tog åt sig det i första hand. Ja, naturligtvis. Eftersom hon var oerhört fordrande och väldigt självkritisk, så naturligtvis så när det var dåliga recensioner eller någon negativ kritik så tog hon det ganska hårt. Dessutom så fick hon ju arbeta oerhört mycket, har jag förstått när jag läst boken. Hon hade ett kontrakt med så några som man väl kan kalla för slavkontrakt. Ja. Jag blev ju ganska förvånad när jag hittade två av hennes gamla kontrakt i en skrivbordslåda och började titta igenom dem, så trodde man ju inte sina ögon. Ja, jag blev ju fruktansvärt upprörd när jag fick det här. Jag höll på att gå på limningen när jag såg hur otroligt de hade utnyttjat henne. Mm. Den här min soldat som gick ut i 75 000 ex, som var otroliga siffror på den tiden. Vad fick hon? 100 kronor? Ja. Mm. Och sen fick hon 400 kronor i månaden, var det så? Ja, oavsett hur mycket... För 36 inspelningar. Ja. Och med alla tänkbara slavkonditioner som fanns. Och det fanns ganska lustigt, du skickade med en
en fest till en sonora, ett manuskript till en visa på en sonora fest. Och där beskrevs den här chefen för Sonora i alla tänkbara underbara ordalag. Han hade köpt nytt slott, han hade köpt hästar, han hade köpt båtar, han hade köpt bilar, han reste jorden runt. Mm. Denna fantastiska man på Sonora. Inte undra på så mycket inte som hon ljud, sålde. Inte ett ljud om artisterna. Nej. Det här kanske kan vara orsaker till att det slutade som det gjorde. Att hon, som du skriver i boken, tog sitt liv för egen hand. Ja. När hon gjorde det, hur kände du dig då? Ja, det var naturligtvis ett hemskt slag för mig. Och jag kan väl säga utan att överdriva att det förändrade hela mitt liv. Jag hade just tagit studenten då och vi hade pratat mycket om min framtid, mamma och jag. Och jag hade lovat henne att jag skulle studera vidare och jag ansågs vara lite språkbegåvad så jag skulle studera språk. Och sen hörde det till saken att jag, när jag var ung, ville bli skådespelerska och spelade mycket teater i skolan och sådär. Men det fick jag ju lova mamma att jag skulle slå de grillerna ur bågen. Mm. Blev du rädd för det också när din mamma, när det hände som hände, när hon tog livet av sig? Och ja. Hennes offentliga person kanske var orsak till det. Ja, naturligtvis i många avseenden. Och dessutom så hade hon väl utmålat sitt eget yrke i ganska mörka färger i avskräckande syfte, givetvis. Mm. Mm. Det kanske är fel att säga det nu, men du är ju deckarförfattare. Ja. Att det slutade som det gjorde för Ulla Billqvist, är det någonting som lockar dig som deckarförfattare? Gåtan. Ja, gåtan Ulla Billqvist, det är så intressant med Ulla därför att hon är så mångfacetterad. Hon har så många bottnar i sig. Ju mer man läser om henne, ju mer man talar om henne, mer människor känner henne, ju fler sidor av en helt okänd människa kommer fram. Mm. Och varför gjorde hon det här när hon stod på toppen? Mm. Hon kunde ha jobbat i många, många år till med stor framgång. Ändå valde hon att för egen hand ta sitt liv. Mm. Men hon lever kvar. Ja, det gör hon. I den här boken och i alla visor. Och nu ska Lena Ingren sjunga titelmelodin till den här boken, Köp rosor. Du sa ju förut att du hade dragning till scenen och till att sjunga, men mamma och pappa sa att nej, det ska du inte hålla med. Och snäll flicka som du var så gjorde du inte det. Ja, just det. Och konstnär har du inte blivit. Nej. Men du håller på med språk och är översättare i Frankrike. Jag är översättare till yrket, ja. Mm. Har du skrivit någonting själv också? Jag har skrivit en liten bok på franska som handlar om katter, om mina egna katter. Om katter? Framförallt, ja. Är det poesi eller? Nej, det är små historier, mer eller mindre självupplevda. Mm.
Är det om hur man sköter katter och djurskydd? Ja, det handlar naturligtvis rätt mycket om djurskydd också. Därför att jag satt i styrelsen i det franska djurskyddsförbundet i 12 år faktiskt. Då kanske du har träffat Birgitta då? Ja, det har jag. Det har du gjort. Inte som filmstjärna, men som djurskyddsmänniska. Ja. Nu ska jag berätta en sak för dig och för tittarna. Att under programmet här så har vi fått reda på att i publiken så sitter en dam som var skolkamrat med din mor, Ulla Billqvist. Och jag skulle vilja att den damen kom upp. Välkommen! Vi ställer dig här. Du kan stå närmast mig här så. Så vi syns allihop. Så. Ellie Ottosson, är det så namnet är? Då tänkte jag bara fråga. Hur många år gick ni i skolan tillsammans? Här i Örebro var det ju. Ja, i Örebro. Vi gick nog en 6-7 år tillsammans. Jaha. Märktes det redan då att hon var intresserad av sång och musik? Det gjorde det. Det gjorde det. Spelade ni skolteater eller någonting sånt? Ja, det gjorde vi en gång. Och då hade Ulla huvudrollen i Viktor Rydbergs Skyddsängen. Ja, ja. Och där sjöng hon den här glädjens blomster, och då upptäcktes hon, kan man säga. Mm. För då gjorde hon så bra sätt att skicka lärarinnan efter andra lärare. Ja, ja. Och de fick komma och lyssna. Så det märktes. Men då det hade Ulla redan bestämt att hon skulle gå den vägen. Så var det med den saken. Så var det med den saken, ja. Höll ni kontakt senare i livet också? Ja, sen var vi hembjudna till henne, några flickor, ja. Mm. På födelsedags. Ja, ja. Och då hon tyckte var så roligt för att hennes syster var hemma med sin man, Margareta, som var gift med Tormodén. Mm. Ja, då fick du träffa kändisar. Ja, det var så märkvärdigt naturligtvis. Nu ska ni få träffa kändisar. Ni ska få sjunga tillsammans med Sten och Ebbe Nilsson, vår avsignatur. Vi ska säga tack och adjö för idag. Och det gör vi då tillsammans med Sten Nilsson. Hallå Sverige, här har ni oss. Kom hit, ta chansen, var med. Hallå Sverige, tjenare oss. Kom närmare, ska ni få se. Hej käre vän, vi ses igen.